näsborren. Så. Ja, men det är bara klämma. Jag är Hur ont det än gör ska jag bara klämma. Ja, det är Ja, inte, den är inte rätt så. Den är inte färdig. Men vänta, och sen så trycker man till den så fan så bara... Vill du skicka en invite någon gång, eller? Ja, men jag håller ju på att starta upp streamen här. Ja, men... Ja, det behöver ta 15 år. Nej, 15 minuter. Jo, oh, nej, jag kände det också att jag var med pigga. Det var gött att jag slapp att gå idag, för det var... Ja, det var inte så varmt, men det var ändå strävigt. Jävlar, jag har inga findojer. Ska jag behöva åka köpa det? Nej. Nej, jag skiter i det. Jag tar mina... Fan, jag har inga skor. Ja, ta sandaler och så går du i sockar med sandaler. Jag skulle fan komma till flip-flop. What are you doing coming in flip-flops? Ja. Yes, I am. Because I'm that cool. Jo. Ja. Jag har inget guld heller, fan. Sköna slut för då. Får du slut på dem? Ja. Där blir det robot. Vad heter det? Ja, skitsamma. Jag dricker en Red Bull. Ljusblå. De har faktiskt en pilsner. Sockerfri. Den smakar nästan bättre än den andra. Tycker jag. Ja, men sockerfritt, det är alltså visst det smakar bra, men det är oftast i eftersmaken. Det blir väldigt, man blir tar i munnen. Ja, jag tycker inte de får med den där, jävlar. Du är alla sockerfria. Inte så här så att det är, men man blir lite tar i munnen. Du är så jävla negativ. 3-10. Det är så negativ, det är så negativ. Fan, jag sitter och kollar på tempo, det vet inte vad jag ska ha. Ja, du är Apex Pro. Ja, det var något sånt. Jag menar, jag får köpa Apex 7. Det är inte lika dyrt. Ja, men det var billigt på webban. Och rabatt på det. Ja, inte nu längre. Ja, det kanske är det att jag har varit medlem länge. Ja, det är Apex 7. Ja, det var ingen rabatt alls på. Ja, får kolla. Det är då på 1395 Apex 7 och det ligger annars ligger det på 2000. Om man ringar inne på webballen så avvaktar för att se om man får in något först. Annars avvaktar jag. Då köper jag kanske ett K4. Ja, du väntar tills du dör. Ja, det är ju en knapp som börjar strula så det är ingen så här. Och den använder inte allt för mycket så att... Än så länge, det är ingen panik alltså. Det är ingen panik, Conny. Conny. Nej, men du, din förbannade jävla röv! Jag sa bara Conny. Nej, det var inte du. Det var en jävla kuk jämte mig här som bara kommer och tränger sig. Så jag sköt på han. Fast han blir sur. Var det? Nej, han menade nog inte det. Det var nog inte mening, riktigt meningen, men jag blev sur för att han knudde på mig. Han ville ha dig. Ja, men just då man står och så ska man skjuta och så kommer han på. Han ville tränga in i dig. Nej, det tror jag inte. Han vill bara känna hur hela åldern bara åkte in i fisringen. Du är äcklig, vet du. Och så drar han ut och så... Jävla, jag är så trött. Alltså, jag är trött på ett bra sätt. Du är trots ålder. Ja. Tjena Roma!
Allt bra med dig? Du är som ett litet barn. Ja, ja, ja. Ibland bara... Jag måste få skoja. Ja. Den är en del jag skjuter på. Och så skjuter den jävligt kul. Det gör de alltid. Ja, nu är det i helvete Pennahamma idag! Ja, jävlar med rätt i trott. Han träffar jag i det här antagligen. Ja, han sköt guld i 75. Alla skjuter guld på mig. Ja, jag förstår det nog. Jävla huvudvärk är skit att ha med. Speciellt i sån här värme tycker jag inte om huvudvärk heller. Det är bra, då vet man ju om man har ett huvudvärk. Det är att man har ett huvudvärk. Nej, jag kommer dö nu, Conny. Det är så jävla tråkigt när man skjuter. Nu har jag laddat guld, ja, men det skit jag. Om jag skjuter dem guld ska jag hjälpa. Jo, men ingen idé jag gör det, för de kommer skjuta på mig ändå. Ja, men det är bara för du är ute i Premurant heller, Roma. Du får kolla dig själv. Jag måste finna pengar på något sätt nu. Jag har märkt det på många matcher där. Jag älskar det bara för jag vill se. Jag har märkt det många som har det. Det är inte varför det kommer så mycket reklam. Jag har inte ställt in. Jag får kolla det ändå. Jag har inte orkat. Absolut inte denna värme. Vad är du lever ju? Jag kollar på det. Ja, ska du bestämma? Jag tänker inte skjuta på dem, du tror det. Vi leder inte henne. Nej. Det kan du göra skönt. Ja. Jag har 1200 i skada. Oj, jävlar. Det är jobbigt när man dricker ur burk och den här jävla kondensen runt burken droppar överallt. Det är ungefär som när jag sitter med min vad jag dricker vatten. Ja. Det blir pöl på skrivbordet, det är, ja. Eller på bordet, det är jävligt kul. Man tar andra sidan. Ja, men det är jämnt nu. Ja, 6-8. Ja. Pushar vi framåt. Jag får nog åka tillbaka för han kommer hinna kappa. Oj. Det var en T-28 där.
du duggade det? I 11 så det. Kan de bli en seger då? Ja, de blir rätt bra. Nej, har de ju, men klart de kanske inte så. Och... Ja? Åh, mina stackars fötter. Ja, fötterna är ju värre, känner jag. Det är jävla ont. Jävla golvet är inte gott att gå på heller. Ja, Apex Pro hade jag. Apex Pro hade jag. 2-1 kostar jag, tror. Ja, det var något sånt. Jag ser inte. Ja, ingen rolig sen, ja. Nej fan, 2-1 sa jag. Jag betalar 1-8 eller 1-9 för det. Ja, det ligger nog på 2-1 nu eller 2-2 eller någonting. 2-3. Ja, 2-3 till med. Jag tror Apex 7 ligger, för han kom samtidigt de två. Och ja. Apex 7 är det billigare, det ligger på 2000 egentligen. Det låg på 1395. Du är så jävla snål. Ja, ja, nej, de här, jag vet inte vad XFI kostar 1800 styck. Jag har köpt två gånger. Jag vet inte. Jag får ha köra detta ett tag till. Nej, vi är snål. Jag? Ja. Det är möjligt. Nej. Du är det snål. Nej, jag har lagt rätt mycket på mina gaminggrejer, så jag tror inte jag är så snål. Bara micken vet ligger du på 4000. Va? Va? Ja, mitt headset ligger på 3000. Ja, men bara min mic. Din pick. Mitt headset ligger på 1800. Ja, 3000 kostar mitt. Ja, men min mikrofon ligger på 4000. Ja, den kan du inte höra med ändå. Ja, men det, jag säger det. Jag har lagt mycket pengar på annat. Du fattar? Nej. Fattar ingenting. Gaming-grejer lägger jag gärna grejer på. Alltså pengar på, men... Jag snålar gärna på annat än kläder och så. Ja, det gäller Olof att köpa kläder. Ja, jag köpte en skjorta nu till senast bröllop. Ja, rea. 100 kronor. Ja, du är snål, jo. Ja, nej, det var fan. Jag kommer nog använda den mer, för den var lite för cool faktiskt. Men ja, byxorna var inte de 400-500 spänn. Fan, dyrt med kläder. Ja, det är en cool. Kosami! Du är ett litet offer. Du är kioskbomb. Nej. Är du visst? Du kioskar man upp. Ja, bara ja, det är Norma. Ja, bara de är inte billiga. Oj, oj, oj. Det har inte kommit upp i till rätta världen. Vilket då? Hur mycket har du lagt på raparna du tillverkar? Det är bara pengar man lägger på. Om man säger det man lägger på helger och sånt, alltså det har ju inte kommit upp, det säger Claes med. Öl och sprit och sånt kommer aldrig upp till rätta värde. De har alltid pengar till. Och så kör de framför en, alltså jag hatar det. Men fortsätt, gör då. Nej, det vill jag inte veta. Det är absolut icke. Vadå? Hur mycket pengar har jag lagt på det? Tobbe, tack, face.
Ja, man har fått grejer på Jalen här verkar som. Ja. De där jävla slapptaskarna ska ha någonting att göra. Jag blir han glada. Kan ju inte bara gå omkring och drälla. Hallå Fux. Hallå Fux. Det är Dark Lord Jul. Vilken mörk herre är du i då? Ja, han är... Han är ju... Brudna djup. Ja. Ja, jag är på väg dit. Du behöver inte säga till mig, din jävla nolla. Sköt ditt egna jävla spel. Fan, jag blir förbannad på sånt. Ja, jag, vad fan jag vill. Retirera! Okay. Håll käften, jag blir så förbannad. Jävla positivt är det. Ja, nu är jag positivt. Du kom ju in. Jävla positivt. Ja, du är positivt. Nej då, men jag håller på att köta, retirera, vad fan, lägg av. Håller på att backa, retirera, nej, ja, nej. Jag ska köra framåt då tycker du, din jävla stolle. Säg nu vad du skulle säga. Jag sa det, stolle. Nej, det stolle var det inte, du skulle ha sagt någonting annat. Ja, det är möjligt. Det här är inte snabbt att göra någonting med. Mr. Snigel. Ja. Både långsam och så seg som attans och ladda om. Tvättat upp pungen då, jag Tobbe. Va? Har du fått tvättat upp pungen nu då? Jag ska göra det. Ja, men du skulle ju duscha, sa du. Ja. Har du tvättat upp pungen eller? Nej, det gör jag. Nej, okej. Okay. Var det så jävla, var det därför det luktar så jävla mycket i kafferummet? Ja, det var det här nosa i skrevet. Ja. Nej, men det luktar hela kafferummet. Pungsvett. Vad gjorde du, Knutte? Tog du? Ja. Du drogade det? Ja, drogade det. Det går inte bra idag. Men jag är ändå pigg idag, jämfört med igår. Ja. Det kommer snart. Eller kan man bara spela lite så blir jag trött. Ja. Ja. Bara känner hur du bara känner hur du blir trött. Ja. Du faller i sömn. Blodet flödar. Mm. Du bara sluter ögonen. Mm. Mm. Tag i tag om... Du var Tobbe väl jag. Asså, cykeln ära. Ja, om du tycker det är så. Jag behöver nog sjua bara för det. Nä. En, vad sa du? Sjua? Yes, hey, yes. Det ska du få. Jag tränar upp den lite. Den får du köpa mig. Jaha, nu ska han köpa. Ja, jag köpte radiodel. Och så kanske man ska ha lite mer ammunition så man inte glömmer det. Det kan ju vara bra. Mm-hmm.
Hosta tillbaks på den jävlen. Vad menar du med det, Tobbe? Jag vet inte. Jag bara tyckte det är rätt bra. Det är därför det blev så bra. Ja. När du inte vet vad du menar så blir det bra, menar du? Det är det ja, då är det bäst. Då är det som bäst. det tar vi en fin spot. Oh, ja. Tobbe skickar en massa fula grejer till vad heter det? Fille idag. Till? Han skickar en massa dumheter till Fille. Fille? Nej. Och han satt och skickade till hans telefon. Det var bara två gånger. Låt Fille vara. Jag hade inte in i jävla tänkt jag skulle gått in idag igen och jävla med, men han fan inte. Och när Fille kommer så säger Tom, åh inte den jäveln. Ja, gör det. Och det brukar du göra. Jaha. Ja, gör det. Det brukar du göra. Jaha. Du vet inte vad du själv gör, Tobbe. Ja, du har på visken, eller? Ja. Nej. Vad gjorde du i duschen egentligen? Jag körde whisky i flaskan. Va? Som bummelfuss och körde upp i analen. Nej, det är inget analsnack idag. Nej. Jag vill lugna ner oss med detta. Det skulle du aldrig sagt. Kommer han inte hålla käften? Nej, det är sant. Ja, det är som en treåring. Det man inte får göra, det gör man. Ja, det är trots åldern. Ja. Ja, hej folks. Jo fan, det är bara bra här. Jag tror du frågade innan. Ja, har du inte frågat så har du i alla fall svarat på en kommande fråga kanske. Det är snart fredag, ja. Vad sa du? Ja, det är snart fredag igen. Ja. Jag måste kolla den här jävla brullet och börja. Hon tyckte inte det var okej och att jag skulle gå på fotboll i alla fall. Det förstår jag. Nej, det förstår inte jag. Det förstår jag mycket väl. Har hon tyckt om mig så hon har sagt gå på fotbollen. Fuck the wedding. Ja, fuck the wedding. Vi kan ha wedding nästa år också om du vill. Ja. Det har sagt. Men fotboll. Och kör en gång till. Fan. Då kör jag fram då. Nej, ja, jag vet inte då, men han... Jag kanske kan spotta någon. Det blir nog analen då till slut. Jag tänkte mest de som står där bak, för det är ju ingen som vågar köra fram. Jag kör fram hela tiden. Jag är ju lägst tid, så jag kan lägga ryka. Ja, jag fick ju sköta på en. Kolla. Och hans pokal, en dum jävel. Ha! Där var han död. Han märkte inte ens att jag sköt på honom. Nu dör jag. Hej på mig! Jag fick en kill i alla fall. Tack vare mig du fick den killen. Nej, det var tack vare mig själv för jag sköt två gånger. Jag har skott då. Nej! Jaja. Fan, tog han vägen då eller? Var fan står han någonstans då? Vem har sköt? Vad heter han? Jack någonting? Jackson? Nej. Cherry var det. Jaha, ja, den har jag inte sett. Inte jag heller. Det är någon som står där inne. I höger. Ja, det är 10 med. Ja, det är 9 med, ja. Så jag sa ju det. Jag är lägst i, men det var jag som körde fram. Jaha. Vad har du? Alla andra stod där bak och bara, ja, nej.
PD ska stå längst bak. Ja. Ja, de ska inte vara längst fram. Men det var ingen som körde fram då, alltså det hände ju ingenting. Det, jag hatar den bara bli... Tålamod! Tålamod! Nej! Jo! Har du sett på Quickie Baby? Quickie Baby vet vad han gör. Jo, anfall är bästa försvar. Han ber alla följa med, men ingen här bara, vi ska inte skjuta på dem. Nej, vad dum jag är, vad sköt jag egentligen? Så dumt. Vad säger han? Låt han döda oss, vad skit på oss. Jävla. Vad är det med, Tobbe? Ja, jag hörde inte. Jag tror det med. Piss i motvind. Akta så att du åker upp och tar mig på det. Åh nej. Ja, då tar vi en block. Tobbe. Jag orkar inte. Han ska åka på bröllop. Håller vi käka pizza på lördag då? Ja, det kan ni göra. Jag hade tänkt åka ut och äta pizza med er faktiskt. Men nej, det är bröllop istället. Så nej. Är det bröllop? Men om ni skickar till surren, vi ska äta pizza klockan ett med Magnus. Nej, nu ska du fan inte komma undan. Det är nog bättre att han går på fotbollen. Du kommer inte undan. Kan ni göra det? Kan ni vara snäll? Nej, det gick inte. Jag sa, vad skulle du göra så? Skicka till surren och säga, vi ska äta pizza med Magnus klockan ett på lördag. Så det är nog bättre att han går på fotbollen. Jag kan ju säga det att det hade hon nog skett dig. Det kan hon ha gjort. Det är ändå som man får någon med sig så det inte blir så att inte bara jag som inte vill gå. Sitta i en kyrka och fan och hans moster. Fan. Kavaj. Nej, men kan jag ska inte ha kavaj. Jag slapp jag. Frågan är det, varför helst ska hon gifta sig för? Nej, för att de vill antagligen. Det kan ju inte jag bestämma. Jaså? Nej. Kan du? Jo, gör de det i Sverige som gör i USA? Är det någon som har invändningar mot det här giftermålet? Ja, det tycker jag du ska göra. Då ska jag ställa mig. Ja, för nu spelar Djurgården mot Boys. Så jag har jävla invändningar mot det här. Nej, det var kul. Nej då, jag får gå på det. Djurgården kommer hit. Kan? Ja, du får ju vara behålla sig kvar. Hur fan ligger de i serien? Ja. Gå ut över på dem i mitten. Ja, det är lätt. Ja, åk dit. Ja. Hur svårt kan det vara? Nej, svårt. Ja, jävla svårt kan det vara. Varberg ligger 12. De har 19 poäng. Degerfors ligger på kvalet och de har 12 poäng. Det skiljer alltså 7 poäng. Då vinner Varberg. Då måste Degerfors förlora. Det gör de inte för att möta Sundsvall. Och Sundsvall ligger där sist. Ja, det gör de. Då tar de in 3 poäng där. Fan. Ja, nej. Det blir svårt detta. Tror det? Tori. Ja, nej. Allt är matematik nu. Men, vi förlorar den där med. Ja, han är inte fram. Jo. Nej. Åh! Kör. Skjut. Där, till vänster. Höger. Ja, det var så kort. Abbiamo perso un cingolo, siamo fermi. Ja, jag penna inte ens. Jag såg det. Il motore è stato colpito. Jag såg det. Siamo immobilizzati! Il nostro motore è fuori uso! Non blir kassonerna blöta. Så blir 30 grader varmt imorgon va? Ja. Fan. Idag har det ändå varit behagligt. Det har ändå gått jobba någorlunda. Jo. Det har inte varit som innan. Och så ska det bli 30 grader igen. It's unbelievable. It's totally crazy. Yes. Sean Connery igen. Ja, hur kan jag inte panna? Ja, de har vunnit.
it's totally, totally crazy. My world is falling down the street. Krya, vad har du gjort? Jaha, till Roma. Ja, nej, för helvete. Klart han ska krya. Och ta jag en vagn. Jag så. Oj, den behövdes. Jag tar en åtta. Nej, en sjua är det för fan i mig. En what? Nej, vi kan inte ha två, nej, vi tar inte två sjuor på raken, det gör vi inte. Nej, det gör vi fan inte. Nej, ja, du är helt rätt. Vad tänkte jag det? Du tänkte inte. Nej, jag tänkte faktiskt inte. Jag ber om ursäkt. Jag känner mig lite smutsig. Nu ber han om ursäkt igen. Gör du det, Tobbe? Valde jag bara för att vara snabb. Nej, jag skulle välja. Så, nu, aha. Ja, då får jag välja två på raken sen. Ja, då får du vad du vill. Käft. Tack vare jag gjorde så här så fick vi topp 10. Och tack vare mig. Ni kan tacka mig. Tacka mig nu. Nej. Tobbe. Vi ska försvara. Jag får tacka inte dig. Varsågod. Tack. Varsågod. Försvara. Ja. Har du sett Herk? Nej. Har du sett Herk? Jag fick det bekräftat idag. Jag satt och kollade på lite lejon och sånt. Lejer och sånt? Djur. Att de tycker det är väldigt konstigt att lejon är kung av djunglen, när han bor på savannen. Hur går det ihop? Det är Jesus som är kungen i djunglen. Nej. Jesus! Har du inte hört den låten? Nej. Jag känner igen den när du säger det, men jag kommer inte ihåg den. Inte man mår illa när man hör den. Jag gör det i alla fall. Varför då? Nej, jag vet inte. Allt som är halleluja, de mår illa. Vadå, halleluja? Ja, halleluja, Jesus. Men alla som tror på Jesus tror på en bok. Då kan man alltså typ, du kan lika gärna tro på Sagan om ringen. Ja, det finns. Jag kan det göra. Det är samma skit. Du får tro på vad fan du vill. Ja, det gör jag med. Jag tror på Tobbe. Ja, det är bra. Tomten. Ja, Tobbe. Jag tror på Tobbe. Vad kan du tro på Tobbe? Ja, men Tobbe är en tomte.
Ja. Toppe är fan, alltså. Jag är en riktig sötnos. Nej. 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 Du likar. Vad hotar ni, jävel? Du likar gubben i Minions. Gubben i lådan. Ja, men ja. Likar. Min. Alla vad heter han? Han som har alla Minions. Så kan inte vara han heter. Ja. Det är Tobbe. Ja, det är rätt likt. Stora överkroppen och korta ben. Ja. Ja, inga korta ben. Du har kåta ben. Ja, vackra ben. Ja. Vackra. Vad fan? Sitter, sitter hemma och tänder på sina egna ben. Mm. Fan, vilket självförtroende. Åh, mina. Åh, mina vader. Mm. Help? Vem är det som behöver hjälp? Ja, men om jag har en vagn på er, det är fem vagnar där borta. Lägg av. Antar det var han. Lägg av. Lägg av. Sluta med att lägga av med sånt snabbt. Nej, men vad är det som händer? Nej, men vi är en för jävliga där borta. De är ju fan riktiga tattare. Vad fan, du har tött allihop? Ja. Vilka jävla paj alltså. Eller är vi förlorade? Ganska. Någon sån jävla nötter som vi spelar upp. Jävla skit också. Jäkta skit. Och det funkar inte riktigt som vi hade tänkt, men ibland så gör det det.
Man bara tänka på att ta, komma tillbaka och vinna. Vill du få ta knötter, det var hans fel. Alltid mitt fel. Ja. Jag är fet och ful och äcklig. Det var ingen som sa. Sa nej, var nej, nej. Sluta, du tycker synd om dig. Nej, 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 det är lugnt. Jag förstår. Är du förstår? Jag hänger med. Jag är lugnt. Vad är du förstår? Nej. Jag vet inte vad det är. Man fattar noll. Ja. Men det gör du alltid, Karl. Så det är ja, nej. Du är perfekt. Du är fanigt. Är det någon som väljer vagn eller Conny? Är det någon som väljer vagn eller Conny? Ja. Du skulle ju välja två i roll. Nej. Nu är du slut med det. Du sa det. Nu har jag gått över gränsen en gång för mycket. Vilken jävla gräns? Nej. Norska gränsen eller? Auschwitz. Auschwitz, det var ju tyskar i jävla nöd. Ja, du fattar ingenting. Jag sa norska gränsen. Jaha. Ja. Han har bajs i örat. Ja. Nej, stor. Det har jag inte. En stor bajskorv. Den har varit från fyran för länge, den är helt vilsen. Vilsen i pannkakan. Ja. Alltså, jobbar ni nu? Vi brukar ha rast vid den här tiden. Jaha, okej. Okay. Ja, förlåt. Stoppar han så att det är ett kaffe? Betyder det jävla någon? Ja, det är bara för det är svårt här inne. Ja, det är jävligt svårt där inne. Jag gick in där direkt på morgonen. Ja, men det är skitgött där inne. Ja. Sitter på kontoret. This would be the best action scene ever. Jag såg Conny körde fram och tillbaka med sin truck. Ja, jag körde fram bocka gjorde jag. Ja. Vad är Sara körde ut? Jag fick ju ligga i som en liten jävla igel bara på att hon körde ut. Så att jag kollade på tangentbord medan du körde ut bocka. Ja, det kunde jag ge sig fan på att du gjorde. Det är för jävligt. Jag tar ett snabbt. Jag ska kolla igenom ritningen, jag sa jag så kunde sätta mig så bara... Men antingen snittar jag på tempo, snittar jag på bilen. Ja, det är med. Ja. Sitta med handen skriven med. Ja, jag vet. Ja, så tänker jag på Tobbe. Ja, det... Jag har lagt upp en bild på dig där. Han, minion-gubben, har lagt upp det. Åh. Den är söta. Ja, och så tänker jag på, Tobbe hittar. Tänk att ta han i plötten. Hans namn är Tobbe. Mm. Han med den fina näsan. Ja. Tobbe var likadan. Tobbe vill ha en sån näsa. Han har en sån näsa. Ja, det har han. Han ljuger så förbannat. Det har jag inte. Sluta lägga av, säger han. Oj, jävlar, någon som sköt mig i tratten. Oj, det var jag. Hur fan kan jag bara spotta det? Jo. Det kan vara laddat direkt. Okej då. Gott box i det.
bitches. Facen fegar lite, ja. Ja vi. Kolla vad som finns där bakom hörnet. Och en AMX där borta med som backar tillbaka. Ja. Han skjuter ju på mig, vad fan ska jag göra? Nej, bara Tobbe får hjälp så är han nöjd. Är det en objekt 268 där borta? Ja. Hej död. Hej död. I have a ban. A happy nipple. A Billy Bob. A nipple ban. Hallå Hanna. Allt bra med dig? Lite under strid. Varför då? Man kan undra. Ja, alla är död. Ja, det är samma. Alla är vi döda. Alla är döda som fan. Ja, det är med. Vi är döda som fan. Vi dogade det, det, det. Japp, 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 japp. Har vi vunnit någon match? Nej, vi har förlust, ja. Japp. Det är jävla roligt, eller? Jag går upp 3.45 idag. Jag går upp 3.30 varje dag. Det är shop här. Jag tar det mig eller? Nej. Nej, nej. Jag sitter, vi sitter och pratar lite så. Ja, jag är på skithus. Sitter du och bajsa? Nej. Har du med dig micken och sitter du och bajsa? Oh. Ja. Kan du hör ju inte att jag pissar eller skiter ändå. Jo. Hörde vi. Nej, det var du som gjorde. Fan, måste. Ett ögonblick. Ja, annars Tobbe. Läget. Det är bara bra. Själv då? Ja. Det är ett helvete. Stresset på jobbet idag? Oof. Det var nej. Ni fick in 3 kassar, sa jag. Ja, men då ska jag inte göra den förrän. Inte nästa vecka, utan nästa igen. Aha. Jag tar fin dem nu. Ja. Ja, klart. De hela vägen för Wimbers, men... Det är samma jobb som... De vi gör på 4. Ah, okej. Okay. Mm. Har bajsat färdigt den, tror du? Ja, du har bajsat färdigt, eller? Jaha, han var färdig.
Vad är det? Ja, vi är i topptid. Vad ska man störa vagn? Kanske störa höger. Ur det höger. Höger varje dag. Det är vi tre. Vi tre kör hit. Nej, det var, nej, det var några till. Två till. Tre till. Så. En KV5. En tornvagn. Granvagn. Va? Ja, det blir det. Vad fan är 10? Kolla ju fan innan, tänkte jag. Vi var 80 med bara. Ja, ah, du lurte mig. Jag såg bara att det stod vagn. Ja. Jag har faktiskt satt fel på den flera gånger. Vad det är en granvagn. Och så är det en Projekta 46. Det här kommer gå så smart. Vi ligger under med 1-0 redan. Så jag har aldrig sagt något. Ja, men det är inte fel. Ja, men det är det som man får tagga till sig lite. Fuck you. Prima Victoria där. Jag kan pusha på en tonvagn så han kan åka fram lite. Jag drar ett skott på. Pempan, äppel. Är det sjukvux? Aj. Jag behöver bara passa lite då. Kan vi bara i vatten, ja. Jag sköter dig, Toppe. Jaha.
Ja, det är vi tre kvar här antar. Målet illa. Illa. Jag mår illa. Ska man ta då? Gorilla. Vad sker? Här kör jag. Är det hårda tankar, är det? Ja. Får köra hur hård tank du vet. Bara att du leder oss in oss i frestelse. Ja. Ja. Va? Va? Vad nu? Vad säger du? Va? Va? Var det någon som sa något? Ja, du sa. Vem? Snutte. Weber. Tobbe. Michel. Egon. Helmesson. Han pratar med idag. Nej, det var igår när jag satt och kollade på YouTube. Så kom han in med. Vad tittar du på? Eller jag tittar inte på YouTube, utan jag tittar på viktiga riktningar. Då kommer ni. Jo, jo. Det har man ju hört förut. Vikingar. Ja. De var viktiga. Låtsasriktningar. Det är en ny bra film. Vikingatid. Det var Skarsgården. Låt män. Ja. Det var det serie? Nej. Nej, det var en film va? Ja. Han har fått jävligt bra betyg. Han kallar det rå. Det är det nog. Den kan man nog titta på. Det kan man nog göra. Jag vet inte om den har gått upp än. Och sen ska jag följa via play idag sen. Jag kan kolla på fotboll och hockey. Formel 1 igen. Kollar du på Formel 1? Ja. Ja. Vad menar du med det? Ja, men precis som att spela CS. Yes. Ja, jag tycker det är rätt men... det är hemligt jävla mycket. Ja, en omkörning. Ja, en timme. Det händer ingenting. Jo, det händer ju någonting hela tiden. Du har inte sett Formel 1 på länge, Tobbe. Ja, jag har sett på länge. Jag är jävla värd på det, eller? Ja, du har inte sett något! Ja! Jävla ställe. Han växer upp för helvete. Jävla tunk. Du kan vara en tunk. En jävla tunk. En jävla grabb. Vux, du får dricka mer vatten. Gå in i dusch, bara öppna munnen och vri puffen. Ja. Du får in flera tusen liter. Jag lovar. Ja. Oj, jävla, dra mig i tratten. Det där lät illa, Tobbe. Och alla kommer här nästan. Åh, oh, det gör de. Åh, oh, dra mig i. Djurken. I tratten. I mig.
helvete, det här är ju bara barnsligt. Grabbar? Ja? Tobbe, jag är ju kört tillbaka. Ja, vi är överkörda här. Vi blir överkörda borta på andra, inte här. Andra sidan kommer de ju. Ja, jag vet, jag är ju där. Jaha, du är där, okej. Okay. Jag såg inte var du var. Du är med där. Där är du ju. Såg vi fan inte var du var. Ja, det är överkörda rätt rejält. Jag får kolla på er. Nej, gott, Tobbe. Jag håller till min fart. Din jävla gris. Vad sa ni här? Alltså. Kappar ju fan. Ja, det vet jag. En sved. Vem var som valde? Ja. Det var ju Tobbe. Åh, jag har råd med den. Jag köper jag den med. Ja, bra. Ja. En ny kanon på den. Bra, tack. Äntligen! Luka blä! Nu börjar tröttheten slå in snart, känner jag. Ja, börjar bli illa seg. Ska vi välja att ta bidrag, eller? Ja! Ja. Idag blir det makaroner och köttfärssås, Becka. Det är inte fel det. Jag har lite sriracha mayo på det. Jag tycker inte du ska ta det, vi är bara dålig mage. Ja, två timmar innan jag kommer till jobbet. Åh nej, jag satt och bajsade. Skit ut ryggraden, eller? Ja, vanlig sriracha mayo. Ja, skit ut ryggraden. Ja.
Ja. Den är kvar där. Det vet jag fan. Jag tror jag kröpet in en stor jävla latmask i den. Ja, jag har suttit hela tiden. Jag har inte kröpet in den. Nej. Jag föddes med en latmask. Jag har inte fått bort dem, har du? Jävla Tobbe! Det vette det! Jag frågar Simon när han kommer idag. Vad roligt. Alltså, jag behöver inte fett. Jag la mig vid 12 och sen vaknade jag vid 3 och sen kunde inte somna. Men fan, jag går upp vid 3. Ja, men du är piggare än jag. Ja, eller hur? Jag är ju inte så jävla pigg, men jag bara åker och går upp. Det löser sig. Jag fick hjälp Trien idag. Och vi gör ett våran bark innan vi gick hem. Så jag gör det. Eller IB. Jag är nöjd. Nej! Icke än. We didn't penetrate that Ska ändra om denna sen. Fan, vad dum jag är. Vad vet du? Va? Städhäll denna helgen. Varför då? Alltså, ska du ha besök igen eller? Nej, jag ser för jävligt ut. Ah, ja. Det är samma här. Alltså, jag ska vara bröllop så jag kan inte städa. Det blir ingen fotboll på söndag. Då får jag gamea. Det fan ska jag städa? Nej, nej. Nej, ska jag städa. Får du betala dig? Ja. Ha? Får du betala din syster? Ja, men hon gifter ju sig. Men på söndag. Jag kan inte... Annika, kan du komma hit och städa på lördag? Ja. Ja, jag skiter i bröllopet. Det är present. Ja. Men så kan jag gå på fotbollen. Ja, jag ger dig en present. Har du en kupong, du får städa hur mycket du vill. Ja. Två gånger gratis. Ta med egen mat. Ja. Jävla roligt. Ja, jag tog till det där lite. Det är crazy. Nej, det händer fan ingenting. En gång skulle leda vid en match. Smek mig guran, gör vad du vill. Så bra, du får åka konkel på huvudet. Ja. Bamse, Pippa, lille skutt i stjärten. Ska man fråga om man fick vara med? Bamse, hans vänner. Sa du? Bamse och hans vänner. Ja. Och vem är Bamsen? Är det han med Bamsesnoppen? Det var ingen som pratade om den jävla snoppen. Nej. Jag bara pratar anal hela tiden. Det är det enda du tänker på.
Ni bara vill ha anal. Nej, det är bara Tobbe som vill ha det. Ja, varför Tobbe? Han gillar skithålet. Det är kul man gillar någonting i alla fall. Det är det faktiskt. Ja, men måste du gilla avloppet? Nej. Nej, just det. Det är inget avlopp. Nej, vad fan är det då? Kämpegrejt hall, eller? Ja, precis. Ja, vad fan, jag hamnade jag borta. Idiot. Na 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 na. Han slog sig ner på vår plats, presenterade sig så som Mats. Han la an en ton. Han rökte för mycket och började sjunga mitt i vår konversation. Jag vet inte fan hur. Den tjej jag skulle ha i säng föll genast in i hans refräng. Det var en suggla. Magnus Ägle. Ah, en jävla sopa. Hur ger det mig sånt barn, han var värre tänkas kan. Och Tobbe var din namn, han bar jag Tobbe hette han. Är du det? Nej. Nej. Jag vet inte, jag bara sjunger. Jag bara tycker det är kul. Och jag bara bjuder på mig själv, som vanligt. Gör du va? Ja. Ni är ingen som tycker om det. Att snacka en massa skit på det. Vem? Du. Vadå? Du snackar skit. Ja, det gör jag alltid. Han är en bonadräng. Nej! Du, icke säger så till mig. Han är en bonjäv. Nej. Sluta nu. Aha, nu är på dem igen. Nu blir det artig. Din jävla skrämsho. Kom hit, ska du få. Så du aldrig vaknar mer. Vem är det? Är det Medusa? Jajamän. Kom hit, ska du få. Kom hit, ska du få. Kom hit, ska du få. Så du aldrig vaknar mig. Kilo. Vadå kilo? Hon gick upp 3,45 idag. Då får man fan ligga i om man ska upp. Ja, går du 3 kilo på en dag? Fy fan. Det är nog inte möjligt, men. Om du säger, man får nog ligga i. Då har du fan att göra, kan jag säga. Ja, då har du fan att göra, kan jag säga. Det går nog inte ens. Det går nog inte ens. Fan, ekar där inne eller? Ekar där inne eller? Störig jävel. Ja, jävligt störig. Nordic boy. Alla klara. Nu kör vi. Det är alltid tjejer i svenska. Nej. Ja, det är vad du sätter dit. Fattar inte Tobbe. Nej. Vilken? Det var nytt för Tobbe. Aha. Så där roligt. Men vi har en också, eller vad?
Ja, men jag är redan inne i våran bas. Vad fan händer? Herregud. En bas? Ja, ni ber ju borta hos våran sån. Artie. Då ryker ju det. Tobbe såg ju i våran bas. I våran bas. Ja, men vi är på Tobbe va? Ja. Nej. Ja, du var fan med. Men vad fan? Hon är ute varandra. Jävla f... Åh! Korrekt! Det är mitt. Det är ju pluton. Varför något? Det är ju pluton. Eller ja. Våran pluton är nu. Väl. Ja, men det är skönt att höra folks. Nej, jag ammorackar men jag blir förbannad. Pang sa det direkt. Ja, det gick fort. Bling, blong. Nej, det är lika bra så väntar jag bara på att Tobbe ska säga, men det sa hon faktiskt inte. Lång fjong på gång. Jag vill ha fjong, fjong, fjong. Ja, det vet jag typ. Det vet du säger, jag vill ha röv. Ja. Det är med. Ja, det är med. Det är det bästa. Bara, ge mig allt! Någon ska välja det. Ja, inte jag. Jag valde precis. Ja, då kan välja en... Det var det. Ja, det var det. Knutte väljer alltid minst. Minst? Ja, alltid. Vadå, minst? Alltid. Minst vagnar? Du är alltid... Ja, välj då. Ja, välj då. Vad var det? Vad är det för jävla påhopp? Det var ja. Inget på, det var ju sant. Ja, fakta. Ja, men jag är snäll. Ni hoppar in här och spelar med. Jag låter er välja det ni vill köra. Snäll. Jag har inga onda. Jag tar en gris inte bara för den är snäll. Jag har inga onda. Du kan inte ta en gris inte bara för den är snäll. Jo. Nej. Jo. Nej. Kan man väl? Kan man inte? Om man vill. Nej. Jo. Nej. Finns minigrisar du kan ha inne. Ja, precis. Varför ska du ha en gris inne? Om du vill ha det som djur. Nej. Grissex. Gris. Men det är räckligt, Tobbe. Ja, men Tobbe, allt är inte sex, Tobbe. Jo. Mer eller mindre, här är det. För fan, det enda han tänker på. Jag tycker jag synd om en person. Det är det som är gött.
Är det det verkligen? Grisex. Du bara, ja grisex, ja precis, ja det är det. Ja, Har du inte sett han som sätter på en hörn? Jag tittar inte på, Tobbe jag tittar inte på sånt. Jag måste säga det, att jag tittar inte på sånt. Även det är 20 år sedan. Jag bara kommer ihåg det. Det har satt sig i minnet. Det kan jag förstå att det har satt sig i minnet. Ja. Fråga, eller ja, nu har han inte dö i och sig. Bumbi. Åh, vad den kackla. Mr. Hands också. Det borde ni veta vad det är. Nej. Han som blev påsatt av en häst. Nej, men de har berättat för mig på jobbet. Sen tog han av inre blödningen. Ja. Ja, det förstår jag att han gjorde. Han fick 1 miljon. Vad det var? 1 miljon dollar fick han, va? Nej, det vet jag inte. Det sa de som. One man, one horse heter det. Fan vad äckligt. Det var sådär, 2 girls, 1 cup. Jag har inte sett heller. Nej, jag har aldrig klarat att kolla klart på dem. Fitt spel! Varför dog du? Nej, jag säger ingenting. Nej. jag spelar dåligt, så jag, det får jag väl säga. Det är det enda jag kan säga. Ingen ska skjuta på honom, eller? Duktiga pojkar. Hallå, Bonne! Morhorn, hoppas du mår bra. Eller bra igare. Jämst mycket hej. Trettionigårigs feber, åh fy satan. Jag hoppas det blir bättre snart. Då vet man om man lever. Får du ta en Alvedon? Ja, jag var spottad. Bra. Fuck you. Nu kan jag sitta upp. Ja, det är ju skönt i alla fall för Honda. Ja, det är skönt. Nej, det där med feber och sånt. Vad kallar du henne för fux? Nej, jag blandar ihop dem. En fux och Bonnie är hela en jävla skillnad, eller? Du ska inte blanda sig så. Nej, men jag läste fux ovanför. Hon har skrivit under och läste fux. Ursäkta mig, jag är inte världsbäst på någonting. Men jag är... Du är jävligt bra på att märka ord. Jag är jävligt bra på att... Man får tillbaka. Jag märker aldrig ord. Jag har aldrig gjort. Nähä! Du snackar som en skit så du tror det själv. Skit har jag aldrig snackat.
Den glider av pansaret! Ja, jävla superhelka, vad är han där? Supreme-helkette? Ja, jag dör. Verkar som vi vinner då. Jävla gris. Ja, det får vi hoppas att vi gör. Vadå? Ja, mästare på att vrida mina ord. Ja, det är jag har det. Aldrig sagt någonting. Hela tiden snackar du skit. Jag är lugn och fin och ska aldrig reta upp någon med att förvränga ord. Vem väljer? Ja, men för fan, får matchen bli vara färdig först, eller? Jaha. Jävla stolpskott. Ja, det kan jag hålla med om att vi är. Är du i lobby? Det var ju ovanligt. Ja, du är ju med. Ja. Ja. Det var ju ovanligt att du var i lobbyn. Ja, det är det. Nej. Jag blir så irriterad. Alltså, alltid skjuta på mig. Kan du inte skjuta på någon annan? Du är ju sån lätt offer. Ja. Du är en offer. Ett offerlamm. Jag är den. Jag skulle bli krig i Sverige, så jag är den första som skickar ut. Mannet, spring ut där på fronten och kolla läget. Jajamän. Jag springer som en idiot och bara pang pang. Ja men, de har kommit så. Ja. Ja, springer och springer, men den här kroppen springer man inte. Går det Tobbe? Går ni, menar jag. Du ser, jag blandar ihop namn hela tiden. Jag har 256 dagar kvar här. Hur länge räcker det? Borde vara till nästa år någon gång ju. Vi vann! Tack Conny. Tack Conny. Har jag allting på den? Ja, det har jag. Bra. Det kliggade i skägg. Det kliar på skägget. Ja, förlåt, låt sig skägget. Ja, inte på skägget. Det är ju också dumt att... Kupskägget. Ja, jo, det var det. Ja, det är skägget. Där. Jag undrar, det var frågan. Nej, jag bara säger det. Där, där. Precis, Tobbe. Du förstår mig. Störd. Ja, ja. Ja, vänta. Nej, nej, nej. Kör på. Nej, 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 nej. Nej, du sa du ville svara så jag gör. Nej, kör på, sa jag. Nej, men nu, det du ville. Nej, jag har valt det jag ska ha. Jaha, det då så. Kräks inte nu. Tjena, soundtrack. Lägg av med sånt. Du är ju inte fräck. Vad vadå? Vad har jag nu gjort? Det är ju fes med görat. Ja, det förtjänar du. Nej. Jo. Det har jag inte hört att jag har gjort. Ja, fes med görat. Vem bestämmer att jag förtjänar det? Jag. Jaha. Och det är bara bra soundtrack. Är du själv då? Nej, men fyller han år. Grattis, grattis. Jag må han leva och allt det där. Måste du sjunga för han då? Nej, jag kan inte det. Tobbe sa nej en gång. Tobbe, du sjunger. Jag kan i alla fall sjunga.
Jag vill, vill att dina öron ska blöda så ska jag sjunga. Ja må han leva i hundrade år. Och när han har levat i hundrade år. Ja då ska han skjutas på en skottkärra fram. Något sånt där, sjöng de alltid för när jag var liten. En annan typ av födelsedagssånär, jag har hört den någon gång tror jag. Jag kanske sjöng fel också. Nej. Och vet du vad man? Man får faktiskt sjunga fel. Jo, jag sjöng fel. Ja. Men det är något nej, sånt jag vet. Det är något sånt han sjöng, de gamla kärringarna. Det är ett enda stort fel. Nej, fick han en käftsmäll direkt. Du är ett enda stort fel, ja. Smack, sa det bara. Det är bara pappa här. Han var där lugn sista. Jag tog hans plats var hela tiden. Vem? Ja, verket. Men det är plats och plats. Ja, det är korthörnan är den. Ja. Han gillar inte det. Eller vadå? Nej. Han brukar ju sitta där inne på... Ja, det vet jag, det vet jag. Det var det som han sa. Står ju fan inga namn. Nej. Har den blivit sur över det? Vadå, vad pratar ni om? Nej. Nej. Så det blir jag inte. Ja, det var så lite som soundtrack. Jag försökte i alla fall. Jag hade ju hoppats på att de andra två hade joinat mig, men nej. Inte en jävla chans, ska jag säga dig. Alltså, jag vill inte vara med då. Hur full jag än är så... Nej, men man får tacka nej till Idol. Idol? Idol. Ja. Idol. Ja. Alltså, jag säger det på jobbet bara för alla blir så sura att säga Idol. Det heter Idol. Ja, Idol. Kolla folk på det. Jag vet inte. Ja, de här yngre gör väl det. Det är de som gräller i alla fall. Döende generation. det är de som hänger framför tv nu för tid. Ja. Vad fattar du? Hänger framför tv. Jag tycker mest de sitter i den jävla mobilen. Ja, det är kanske det också. Det är mycket TikTok säger de. Jag har aldrig varit med om det sliker. Folk som är så kåta på sina jävla mobiler. Sitter inne i kafferummet så sitter fem mamma. Det är ingen som pratar med varandra. Nej. Det är lite tråkigt faktiskt. Det är jävligt gott slip. Ska du säga att du sitter med en jävla mobil? Men det kommer nog bli hårdare med mobilerna. Jag fattar det så. På jobbet. Men jag har det inte på arbetstid. Nej, men det kommer bli så. För det är många, jag är inte du då, men det är många andra som har det så. Till exempel. Ja? Simon till exempel. Jag är en av dem, ja. Erik Dragset var nog en av dem, jag tror jag. Vad hörde? Va? Han har nog lugnat ner sig lite kanske. Nej, jag har ju inte sett han använda tid på bilen. Ja, men på kvällarna när han körde vissa, när han gjorde innan så satt han ju på hacken. Satt han ju och kollade på hockey och allting sånt. Jag hoppas de klämmer åt honom för jag tycker det är för jävligt. Ja, då skulle det nog bli någonting. Jag hörde bara något rykte om det. Jag sätter så att det blir så. Bobby här, ja. Jag tänkte att jag är själv här. Ja, men då nu så är det mitt egna fel, men... Jävla AMX! Tobbe, är det en IS-3? Det är jag som är där. Jaha, sorry. Bra!
Snyggt. Det här blir bra. Ja. Det är inte bra. Jag vet inte om det är kvar i var, men du hör väl att jag missar fotbollen. Nej, de har gått och köpt biljetter och allting. Rätt åt dig. Och så Södran går gifta så jävla pes. Ja, men jag började inte flytta till den dagen. Men jag tycker det är helt rätt. Ja, han flyttade till 1 september. Det har inte varit några problem som Djurgården ville. Men vi vill inte det svenska fotbollsförbundet. Helt rätt. Nej. Här kommer en snabbe Tobbe. I sin Ferrari. Är snabbare än innan? Men ni två kanske vill gå på Waber Boys, ja, biljetterna. Nej. Du får den gratis. Jag är inte intresserad. Jag bjuder på dem. Jag är inte intresserad, säger jag. Ni kan äta pizza och sen gå på fotboll. Jag är inte intresserad, säger jag. Det hade varit trevligt av det. Vad är det till Kent? Ja, men han har redan biljetter, tror jag. Han sitter inte på den sidan heller, tror jag. Han brukar ha... Jag får inte ens vara hemma och höra publiken. Alltså, jag är ju för ledsen. För fotbolls skull. Jag ska gå och kolla på den där brudet. Alltså, bröllop är hit innan 4. One of our tracks is damaged. We've lost some ammo, but at least it didn't explode. Alltså, då borde jag... Alltså, det är 3. Vi byter på mig i kyrka, tycker jag. Fan, jag har skrivit igen en fråga. Jag tror jag lägger ner nu. Lägger du ner? Ja. Och du drar Tobbe. Ta en till. Sen blir det matlagning. Ja. Ha det bra, gubbar. Ha det bra. Hej. Vi hörs av du. Hej du, hej du. Hej. Puss och kram. Lik och sug. Nej. Det där får du säga till någon annan, inte till mig. Jag sa det till Conny. Jaha. Hallå eller? Ja, men jag trodde jag skulle få lite slik och sug. Är det för mycket begärt? Ja. Det kostar 100 000 kronor där. 100 000 kronor? Och tänker du får suga på en rejäl... Nej, du får sluta med det här. Nu kan vi inte hålla på så.
kommer det familja. Vad är det standard i alla fall? Okej. Det är en dag. Alltså, vad gör jag? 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 Ja, ja, men han har skjutit sönder mig med en gång. Ja, jag med. Jag jobbar alltid på lightsen nu för tiden. Nej, men s- jag är riktigt jävla... Nej, jag ska inte köra detta mer idag, känner jag. Det får räcka. Ja, men det har bara gått åt skogen, allting. Vad har jag gärna gjort? Alltså, ändå har jag försökt spela bra. Det var han. Fick du han? Ja, jag sköt ett blindskott. Ah! Gött, ja gött det, gött det. Ja, light. Ja. Jag var faktiskt inne på Minecraft idag. Liam skulle ge mig massa grejer så. Han är för snäll min lillebror så... Ja, jag har sagt till Liam, jag vill vara med och döda draken. Gör han det nu, den jävla idioten. Jag fan kicka ut den ur hjälmen. Liam. Jag har sagt till honom, du gör inte det innan jag är med. Fan. Ja, ja, jag har inte gjort det nu heller. Jag ska kicka ut dem ur striden. Jag ska fan kicka dem bara för att se vad de säger. Jag jävlas med dem. Jävla småhela. Ja, vi har byggt det, Yvonne. Det är en massa byggt det. Ja, vi tackar alla för oss då. Vill du köra en till? Nej, inte jag. Nej, inte jag. Jag har kört 11 matcher. Jag har 2 vinst. Bra. Ja, det har gått sådär. Ja, det har gått sådär. Ja, ja. Vi hörs av, Tobbe. Ja, va. Oj. Vi ska spigga och glada på jobbet imorgon. Vi ska svätta sig upp. Vi kan ju göra som en blöt kram imorgon. Mm. Mm. Smeka våra ryggar. Vi kan smeka våra håriga ryggar mot varandra. Ja. Mm. Det lockar verkligen. Ja, men det gör vi det imorgon. Mm. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Hej på dig. Ja. Mm. Hej, puss, hej. Puss, puss. Puss, puss. Åh, oh, får jag tacka för mig. Ja, får se om jag hoppar in i något annat spel, jag vet inte, jag är ute runt. Eller flamsig, ja. Jag är så flamsig så! Det blir säkert något annat spel. Ha det gött så länge. Adjö.